när det gäller att man kommer till nödigheten. Jo, ja. Vi kommer att visa er tre alternativ idag i Färgård som är helt på konkurrenskraften till vad vi är i Färgård. Nummer ett, det är så här. Det praktiska. Skyddsljuset. Titta, det här är vackert. Det här är vackert. Man ser askhopp. Och man har allting. Och det enda man behöver göra är att ljusa på locket. Och så är det helt perfekt. Det här är det första. Vi ska gå vidare. Jag ska visa er nya knep och nya som är ännu bättre. Följ med mig. Det är fritt i skärgårdens pärlor när det gäller att titta i skärgården. Inte att titta i naturen. Det är jätteviktigt att man inte gör egentligen. Det är bra att titta i naturen om man inte har pappa med sig. Om man har pappa med sig så man tar med sig det ute som man har. Vi ska titta på en annan variant här ute. Det här är en modern sommarstuga. Och här har man valt en annan lösning. Och den här lösningen kanske inte är den ultimata egentligen i mina ögon. Men mina kvittar, kom, kom nu. Ett vanligt enkelt badrum. Man har dusch, man har alkohol. Man har en torrtoalett, man har ingen stans där avföringen tar vidare. Men titta, hur enkelt man gör. Man följer upp den, när man sätter sig ner. Och så rycker man knappen. Och så... Så har man löst det problemet också. Så att en helhetslösning med allting är perfekt. Vi kan titta på ett tredje alternativ. Det här alternativet är lite dyrbarare. Jag tror att de ligger runt omkring 30-40 000 kronor. Men det är en helt annan dimension. Jag har sett det absoluta, ultimata ytterdasset. Jag tittar på det här sommarstudiegrejen. Nu ska vi titta på det mer permanenta. Och det här är intressant. Det här skiljer vi annorna från betet. Och det kommer vi titta på nu. Här har vi en modern sommarstuga. Det är ut som alla andra sommarstugor överhuvudtaget. En dörr där man sover i och en dörr där man, ja, typ skiter i. Och den vi ska titta in i, det är den som de skiter i. Voilà! Här har man lagt in pärlemo och mosaik och saker och ting. Här har man handfat, här har man speglar, här har man vitt. Här är det så jävla snyggt egentligen. Man har badrockar, inte för att jag vet varför man har badrockar på toaletten, men det är väl möjligtvis att man badar innan någonting. Och här har vi den själva, den sista ultimata toaletten. Nu ska vi titta vad som händer. Da-da-da. Krom. Här kan man säga så här. Här har ingen skitit egentligen. För det är kromat. Hur kul är det då? Om man kommer till toalett vill man i alla fall se om någon har skitit eller inte. Här har vi en toalett där ingen har skitit i. Ja, och det är ju så. Ja, då väljer man ner den. Vad heter toaletten då? Den heter ingenting som vi får säga för att det är reklam. Men om Cinderella är beredd att betala inte på samma sätt kan jag gärna att den får det till Cinderella gå bort. Kanske jag vet inte riktigt, men det kan jag tänka mig att göra. Åh, tack! Hej då!